Tjena. Ska vi köra en random för SP Xboxen här. 21:30. Här är era spots. Tre lag var per spot. Sen ska vi slumpa lagen. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt detta. Men det är samma grej som vanligt. En, två, tre och lycka till. Och så klistrar jag.